Det. Då är nästa frågeställare Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Min fråga går också till Åsa Romson. Migrationsverket har som bekant stora problem nu som följd av det hårda migrationstrycket till Sverige. Som följd av detta har man bland annat valt att aktivera en krisplan och upprätta ett flyktingläger i Rinkaby. Rinkaby är alltså en ort med ungefär 800 invånare och det här tältlägret skulle husera ungefär 10 000 människor. Min fråga till ministern är hur regeringen förväntar sig att förberedelserna ska vara och vad finns det egentligen för förberedelser gjorda just nu? Hur kommer det här också påverka den här orten? Tack. Tack för det. Klimat- och miljöminister, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ja, det är ju ingen som har undgått att vi har en flyktingkris i världen. Att den krisen påverkar Europa och Sverige har ju varit en av de starka aktörerna för att se till att Europa också tar det ansvaret som ankommer på en humanitär superstat som Europeiska unionen. Och att det är en flyktingkris som påverkar Sverige, som påverkar hela vårt samhälle. Påverkar inte minst naturligtvis de människor som kommer hit. Att det är så många samtidigt gör ju att systemen verkligen behöver skalas upp. Och jag kan säga att det går inte en dag utan att regeringens myndigheter, de svenska kommunerna, de svenska frivilliga organisationerna och många, många medborgare i Sverige faktiskt ser att den här situationen finns. Så att det enkla svaret på din fråga, riksdagsledamot, är ju att vi gör väldigt mycket för att den här situationen ska bli så bra som möjligt för alla parter, inte minst för att vi ska kunna ha ett så bra mottagande för de barnfamiljer, för de kvinnor och barn som kommer, för alla de flyktingar som söker sin fristad och har rätt att göra det enligt de internationella reglerna som vi helgar i regeringen. Och det kommer vi göra i hela landet. Tack för det. Markus Wiechel, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, att vi gör väldigt mycket, det tycker jag inte riktigt är något svar på frågan. Hur kommer egentligen vård, skola, omsorg, grundläggande välfärd att påverkas i den här orten? Det här mottagandet skulle innebära en ökning av invånarantalet med ungefär 1300%. Det är alltså 800 invånare som helt plötsligt ska bli 10 800 invånare. Ett folkpartistiskt kommunalråd i Kristianstad har redan nu också deklarerat att de klarar inte mottagandet som det är nu. Och Kristianstad har haft ett väldigt stort mottagande. Hur ska då det här funka med 10 000 nya migranter på väldigt kort tid i en liten ort som Rinkaby? Tack. Tack för det. Klimat- och miljöminister, varsågod. Fru talman, jag vill börja med att vara väldigt tydlig att de uppgifter som att det skulle handla om ett tältläge på 10 000 personer i Rinkaby utanför Kristianstad är felaktiga. Det finns inga som helst planer på den typen av anläggningar eller institutioner. Det är riktigt att det finns mark där som ligger i statens ägo, möjlig mark som också kommunen är delvis positiv att man använder i den situation vi har nu för ytterligare bebyggelse som bland annat då i den här situationen skulle kunna användas för flyktingmottagande. Det handlar om i storleksordningen kanske 1000 personer. Så att jag tror inte att vi här i Sveriges riksdag ska fortsätta och sprida falska rykten bara i syfte att skrämma en opinion som jag inte tror kommer gagna vare sig ett byggande av ett starkt Sverige med en stark välfärd och en stark skola också för framtiden. Tack. Tack för det.